För 100 år sedan var det inte demokrati, bildning och möjligheten att ta del av och själv utöva kultur en självklarhet för alla människor i Sverige. ABF Göteborg har och kommer att fortsätta med arbetet att utveckla demokratin, erövra kulturen och minska kunskapsklyftorna. Nu ska du få se en del av den verksamhet som idag bedrivs för att göra en annan värld möjlig. Jag heter Lars Wiberg, jag är 38 år och jag jobbar som film- och medieansvarig på ABF Göteborg. Ett kulturarrangemang är ett samarbete med en förening eller en grupp av människor eller en medlemsorganisation som vill göra ett publikt arrangemang. Och då hade vi exempelvis Mig äger ingen på Bio Capitol för ett tag sedan. Och då kom regissören Kjell-Åke Andersson och filmjournalisten Camilla Larsson. Om man utgår från romanen sedan 30. Skillnaden mellan ett kulturarrangemang och en upplevelse mer i nöjesindustri är att kulturarrangemangen ska skapa delaktighet. Det vill säga att deltagarna som kommer ska få medverka. Antingen liksom att ställa frågor eller liksom prata med varandra så att du är delaktig i kulturen. Jag heter Jenny Hosteter och jag jobbar dels som lärare och dels så är jag ansvarig för en redaktion som jobbar med skolans tidning. Och det är en väldigt spännande del av mitt jobb då. Alldeles i dagarna kom detta nummer om asylfrågor och om att vara flykting i Sverige. Men vad betyder flykting? De kan inte leva i sitt hemland. Alltså flykting är alltså en, kan man säga, en invandrare som kommer till Sverige för att de lämnar sitt land för att de måste. Man söker asyl. Man lämnar sina fingeravtryck, handavtryck. Det är ett demokratiprojekt i den meningen då att vi dels ska verka för demokrati på skolan. Och det handlar om att vi ska stärka elevernas röster här och hjälpa dem att skriva bättre och kunna uttrycka sig både i tal och skrift. Men sen så är det också ett demokratiprojekt på det sättet att våra elever inte så ofta får tillträde till svenska medier. Så det känns jättespännande att deras röster kommer ut, för den här kommer också att gå på prenumeration och det är inte bara våra elever på skolan som får del av den då. På sidan 4. Där finns du. Du berättade din historia om när du kom till Europa från Afghanistan. Jag heter Håkan Törn. Jag är professor i sociologi vid Göteborgs universitet. En stadsvandring som också är en klassvandring. Det är en vandring som uppmärksammar hur staden har varit uppdelad efter klasslinjer. Och som visar på både osynliga och synliga spår. 1970 i december så kan man läsa på Göteborgspostens första sida. Ungdomar tog Hagakåk. Och så var det en bild på ungdomar som hängde ut genom fönstren där. Det har varit bra, dagens vandring. Fint väder. Jag heter Reza Talebi och är 56 år. Jobbar på ABF som folkbildare. Och det betyder att jag jobbar med att ordna studiecirklar, samtidigt jobbar med internationella projekt. Och internationella projekt innebär att vi hittar en samarbetspartner och försöker skaffa möjligheter för ungdomar, för kvinnor och män att starta studiecirklar och utveckla både sig och sin organisation. Och det leder till demokratiutveckling inom organisationer och allmänt i samhället. Och vi har jobbat med många länder, bland annat vi har jobbat med Turkiet, vi har jobbat med Syrien, vi har jobbat med Iran, vi har jobbat med Irak, både i den arabiska delen och också Kurdistan i norra Irak. Och vi har haft också projekt i
Makedonien och andra Balkanländer. Jag heter Fredrik Ståhle och är handledare här på GAF. Så GAF är ju en facklig och politisk utbildning för fackligt aktiva i Göteborg. Eftersom vi har väldigt stark deltagarstyrning. Vi jobbar ju liksom folkbildningsmässigt på det sättet att det är fritt och frivilligt och det är deltagarna som bestämmer vilka frågor det är vi ska lägga ner tid på här och hur vi ska ta oss an och bli förkovra oss. Liksom. GAF är viktigt för att det bygger upp ett nätverk på gräsrotsnivå bland fackligt aktiva i Göteborg. Och oavsett vilket fackförbund man tillhör. Det tror jag är väldigt viktigt för att hålla ihop arbetarrörelsen i Göteborg men kanske även nationellt på något sätt. Jag heter Alexandra Turatosa och jag är 17 år och jag spelar gitarr. Jag heter Amorina Alsell, jag är 17 år och jag spelar trummor. Jag heter Ester Hilmersson, jag är 17 år och jag sjunger och spelar gitarr. The Tape heter vi. 2009 så startade vi bandet typ för att vi ville ha något att göra på fritiden. Vi gick typ i sjuan och var väl typ 13 år. Vi har en studiecirkel med ABF så vi får hjälp med replokalshyran. Och det är väldigt bra. Ja, och sen spelningar och sånt där har vi också fått genom ABF. Samma har till exempel vi fick spela på Malmöfestivalen. Mm. En ung scen. Jag är 40 år och jobbar som cirkelledare i keramik på ABF. Jag tycker det är väldigt kul att jobba med individer och hjälpa dem att våga upptäcka nytt material och kanske våga vara kreativa och konstnärliga. Det är många som är lite hämmade på den biten och inte riktigt vågar och ta ut svängarna kanske som de egentligen önskar de skulle göra. De kommer ju med väldigt olika bakgrunder, men jag har ju flertalet som har varit till exempel sjukskrivna för utbrändhet eller att de har hamnat fel i livet och mått dåligt, men kommit i, det är ju inte bara denna verksamheten säkert, men genom här också vågat få en social situation och våga ge sig hän i något nytt. Det är nog många som har liksom hittat tillbaka liksom till sig själva lite grann. Vill jag tro. I varje fall har de sagt så. Mitt namn är Sharok Madok och är 54 år. Jag ska presentera musikföreningens Karwan kort. Tanken var att bevara iransk musik. Och tanken var att denna förening ska fungera som en brygga mellan två eller flera folkgrupper som bor i Sverige. Vi har ju lyckats med att samla så många människor under ett tak med olika intresse och med musiken i fokus. Men fredagar samlas alla våra medlemmar. Här omgås de och har en pratstund och dricker kaffe och te och ha det bra. Jag heter Markus Tageris och jag är ansvarig för Rockverkstan och Rockverket. Det är 52 stycken replokaler ute på Lindholmen i Göteborg. Troligtvis världens största, definitivt Sveriges största replokalskomplex. På de här 52 stycken replokalerna
så repar mellan 130 till 150 band om året. Här på Rockverkstan och Rockverket lirar folk i alla åldrar. Från 13 år till 60 plus. Det är popband, det är rockband, det är hårdrock, heavy metal, you name it. Allt ifrån amatörer till proffs som har gjort flertalet världsturnéer. Jag kan ge exempel på Hardcore Superstar, Avatar, Amarant. Några av dem som bär Göteborgs flaggan högt när de åker på världsturnéer och repar hos oss. Jag heter Viola Jansson och jag blir 67 år i sommar. Ja, den här målningsgruppen, den här målar man med olja. Och den heter Mästarnas tekniker och det var väldigt lockande att få lära sig det. Det är ju så att det är det som förgyller min tillvaro lite extra. Jag bor på studiecirkel och just nu målar jag ju då. Då blir det så att den här studiecirkeln är liksom centrum för det kreativa som jag gör. Så jag tänker mycket i bilder och färger och så. Så längtar jag ju efter att jag ska gå till min målargrupp och måla då. Det är många som är äldre som går studiecirklar för att man är pensionärer och inte kommer in på konstskolor och så. Men det, ja, även andra studiecirklar. Det som är till för yngre människor är ju viktiga. För alla har möjligheten att delta i de här cirklarna. Det tycker jag är det bästa. Ja, tack för det. Det är en stor ära att få stå här på karnevalen och förrätta den här invigningen. Men det är en stolthet också som jag bär för att få representera en stolt 100-åring. För ABF Göteborg fyller nämligen 100 år detta året. Och vår koppling till karnevalen är ju på flera sätt. Dels är den ju givetvis genom alla dessa föreningar. En stor del av de föreningarna och grupperna som uppträder och dansar här eller som har gått i tåget är föreningar och grupper som vi har samarbete med i vardagen där vi kan hjälpa dem en del med deras kostnader för utrustning, dräkter, musik, lokaler. Och det är våran viktigaste koppling till karnevalen att vi tillsammans med de föreningar vi samarbetar med utgör ryggraden i det som är karnevalen. Och jag vet ju precis som många utav er som sitter här att karnevalen, det är inte någonting som bara pågår fredag, lördag, söndag, den sista helgen i maj. Utan karnevalen pågår hela året om. Ute i föreningar och grupper där man tränar på sina danser, på sin musik. Där man jobbar med att sy och skapa dräkter och annan rekvisita. Jag ska inte bli mycket mer långrandig. Som sagt, någon invigning tycker jag inte det. Utan jag önskar att vi ska ha en fortsatt fantastiskt fin karneval. Och en härlig fest resten av helgen. Tack ska ni ha! Hurra! Salam! Jag heter Anna-Karin Brodén och jag har jobbat länge sedan som SFI-lärare sedan 2005. Och vi har en kör här, SFI-kören, som vi startade 2007. Så kommer det igen. Jag går och fiskar. Och vi tränar svenska språket genom att sjunga. Man får mycket bra uttal när man sjunger för man använder ju båda hjärnhalvorna samtidigt. Jag heter Jeanette Forslund, 60 år. Sen ett år tillbaka så har jag arbetat här på ABF med Generationsteatern. Det är en grupp på 13 stycken.
stycken där åldersspannet är 60 år. Den yngsta är 24 och den äldsta är 64. Och jag skriver manus och jag regisserar, men de andra är också medbestämmande på det sättet att de får gärna göra ändringar och säga att jag inte är bekväm med att säga den repliken eller jag vill ha det på ett annat sätt. Så självklart så ändrar vi det. För målet är ju att alla ska liksom kunna stå för det och känna sig bekväma när de väl står på scenen sen. Ja, vi har blivit väldigt efterfrågade. Det är tydligen ett nytt koncept detta, så att vi har fått vara med i Rapport, i Landet runt och i Västnytt, och det har skrivits om oss i tidningar och så. Och det är vi jättestolta över. Jag heter Sebastian de Sousa, jag är 33 år gammal och jag arbetar som verksamhetschef på ABF Jobb. Och vi arbetar med omställning, alltså hjälper människor från en plats i livet till en annan. Vad som skiljer oss från andra jobbcoachföretag och omställningsbolag, det är väl att vi låter våra värderingar styra vårt arbete mycket mer. Vi gör det här för att vi tror väldigt mycket på det, snarare än att det finns en ekonomisk vinning eller något annat att hämta i det. Utan vi utgår från ABFs syner, synen på människan, synen på kunskap, synen på samhället. När det gäller statistik så har vi sedan starten varit topp 10 i landet och ganska frekvent topp 5. Skulle jag säga att alla deltagare vi träffar blir en framgångssaga, eftersom vi säger att vi är med hela vägen tills du är nöjd. Och då blir det ju en framgång i sig, deltagaren är nöjd. Jag heter Jasmin, jag är 32 och jag jobbar med projekt som ligger i gränslandet mellan teknik, konst, film, spel. Jag jobbar mycket med speldesign och filmregi. Och även att bygga plattformar då för att få folk att mötas och samarbeta. Så ikväll kommer en studiecirkel här som heter Playcentric Writers Room, som vi, där vi har stöd från ABF. Och det handlar om att ha ett rum för skrivande. Det finns inget rum för skrivande i Göteborg. Och Playcentric Writers Room jobbar då med kollaborativt skrivande, med där man utgår från deltagaren, så att det är spelaren, deltagaren är med i hela skrivprocessen, för att det blir en bättre upplevelse om spelaren är med från start. Jag läser på ABF. Men det är alltid faktiskt jätteskönt att komma in.